Minecraft, y'a le couteau. C'est le quiz de ce qu'il y a une année. Fuck off, man. This is not funny, man. Oh, je vois là. Oh, j'ai du disco fan. Et elle m'a souris. Ma che spela so? Gorinta, catastrofe. Oh shit, je vois ça sonner. Jag ser det ingenting vad jag håller på med. Ska jag testa att ta ut, logga ut och logga in på nätverkarna? Eller borde jag ska uppdatera alla? Stäng av hela den skiten. Det är bara stänga av. Oh, it's working. Or not. Det är aldrig. Oh, shit. Easy då. Ja, okej, okay. Sin klarhet. Och jävlar. Holy crap, vad är det där för något? Vad är det här då? Wow. Vad är det för lag? Testa att gå ut på en av dina banor. Eller ni gick det eller? Vad fan är det här? Fan Jag är dess. under marken, oj. Oj! Okej, det var också disco. Det var inte bra. Fy fan. Det ser inte bra ut. Alltså det går inte att spela Minecraft, vi kör bara på din data. Du gör som okej. Okej? Ska höra dåliga nyheter. Dåliga nyheter, köp det gubbar så laggar så det mycket, katastrof Alltså så är det. det är inte det. Det beror på data. Ja men vi ska köra i alla fall. Så här har vi börjat. Lite stenar och grejer. Och en dålig hackare som är trä.